Idag är det torsdag. Torsdag den 24 juni. Året är 2014. Mitt i sommaren. Idag befinner jag mig i Gagarin. I byn Zapljanska Toponica. I Serbien, hjärtat av Serbien, forna Jugoslavien. Här ser vi den ståtliga tuppen hos min kusin Sladja. Idag har det varit väldigt varmt. Varit, det är väldigt varmt. Det är därför jag sitter utomhus. Utomhus är det faktiskt, man sitter här, det blåser smått. Och svalkas, blåser svalkande ska man säga. Sladja bor uppe här, uppe på en höjd. Sluttar ganska bra. De andra sitter här uppe i rummet inne. Det är kul med alla naturliga ljud. Nu hörde vi tuppen hos grannarna här. Här går hönorna omkring och pickar. Till och med Sladjas hund. Aj, vad mycket mygg det här. Det är besvärande. Han har gått in i sin lilla hydda där och vilar ut. Och bakom här i rummet har vi, förutom min kusin Sladja, även kusinen Batica med sin dotter Milica och Milicas mamma och Batitas fru. Och min mor Radha. Batitas fru heter Brankica. Vi låter dem vara i fred där inne. Utan skådar denna höna här. Där har vi den ståtliga tuppen. Thank you.
Den här hunden ser så snäll ut. Nej. Det var dags. Vilostund igen då. Klart slut.